Hejsan på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag börja packa lite eftersom att jag och Lisa åker till Malta med hennes familj om 2 dagar. Lisa har redan packat ner sina saker i resväskan som hon ska med sig, så nu är det min tur att slänga ner mina saker. Vi kommer ju bara vara borta i 5 dagar, så att vi kommer ha samma resväska, en väldigt stor resväska. Vi kan börja med vad jag ska ha med mig i min necessär. Jag kommer med 2 olika foundation. Är det varmt så kan det vara skönt att ha en mineralfoundation istället för en flytande foundation. Så jag kommer ha 2 olika för att kunna välja lite vad jag vill ha. Jag kommer ha med mig ett rouge och en highlighter. Kommer ha med mig en ögonbrynspenna från NYX och även mitt setting spray. Kan inte leva utan det. Såklart så kommer jag med mig ett puder så att jag kan sätta min foundation när jag har flytande foundation. Och även en mascara. Och så kommer jag självklart med mig lite sminkborstar också, och då kommer jag ha en highlighterborste, en rougeborste och en foundationborste och en puderborste som jag inte riktigt hittar just nu, men en puderborste också. En deo och ett värmeskydd. Och så kommer jag även ha med mig min parfym. Väldigt mycket tofsar och hårspännen, en ansiktskräm. Jag kommer med mig en pincett och även såklart min tandborste och tandkräm, men det packar jag ju ner samma dag som vi åker. Så det var faktiskt allting som jag ska ha i min necessär. Sen så har vi en lite större necessär här. Där vi har After Sun. 2 stycken olika för att de är halvfulla. Vi har sån här tärning som man blir lite brunare. Och så är det även solskyddsfaktor i. Och även en duschkräm och rakludder. Och en rakhyvel då. Och här ska ju även shampoo, balsam och sånt ner också, borste, hårborste och såna här saker. Sen så kommer jag med mig 2 par skor och jag kommer ha ett par joggingskor, så det kan vara skönt om man ska liksom ut och kolla på lite sevärdigheter. Och även ett par klackskor som man kan ha på kvällarna när man ska ut och äta och man har klätt upp sig lite sånt där. De tröjorna som jag kommer med mig är först och främst min t-shirt ifrån Fila. Älskar den här, tycker den är så himla fin den tröjan. Och kommer även ha med mig ett linne som jag köpt på New Yorker som ser ut så här. Rosa, väldigt så här slapp tröja som är jätteskön att ha på sig. Sen kommer jag även ha med mig lite koftor för att det är inte jättevarmt på Malta utan det är lite så här vår sommarväder typ. Så jag kommer ha med mig en rosa kofta, en vit kofta som ser ut så. Sen kommer jag även bara ha med mig en sån här vanlig svart kofta som man kan slänga över om man har klänning eller kortbyxor eller sådär på sig. Sen så kommer jag ju såklart ha med mig lite kortbyxor och kjolar och så. Då har jag först och främst de här shortsen i mocka imitation. Säger man som mocka inte? Ja, jag vet inte. Mocka i alla fall. Såna här shorts som man antingen kan bada i eller som man kan ha på sig när man är ute och går och så. Ett par andra shorts som ni såg i min senaste haul-video. Älskar färgen, så himla skön också. Sen kommer jag ju såklart ha med mig bara ett par helt vanliga jeansshorts. Som ser ut så, tycker de är supersnygga. Och även en jeanskjol. Eller jeanskjol, det här är skinnkjol. Så den kommer jag också ha med mig. Då till klänningar och jumpsuits och liknande sådana grejer. Så kommer jag med mig den här klänningen. Som är en av mina favoriter. Älskar den klänningen. Kommer med den här helt vanliga enkla jumpsuiten också. Tycker den är så himla skön. Och även den här jumpsuiten som är en av mina favoriter. Som är öppen i ryggen. Det kommer inte synas, här är ryggen. Den är liksom öppen där vid. Men så här svart, väldigt flowy och väldigt skön. Sen kommer jag med mig en långklänning. Som är svart med vitt tryck. Alltså verkligen jättelång klänning. Sen kommer jag självklart ha med mig bikini och då kommer jag bara med mig 2 stycken bikiniunderdelar, så 2 stycken överdelar. Den här som jag köpte i Grekland förra året när vi var där. Älskar färgen, så himla fin. Och bara en helt vanlig svart också, som ser ut så. Sen har vi en strandväska som vi också ska ta med oss, som ser ut så här. Den hade vi med oss till Grekland också. Och även ett litet strandspel som man kan ha när man badar eller när man är på stranden. Sen då till mitt handbagage så kommer jag ha min nya väska som ni också såg i min senaste haul-video. Och här kommer jag ha min systemkamera. Jag tänker att jag ska försöka ta lite kort när vi är där nere på Malta och kanske även filma lite och så.
komma på mig, eller på mig, jag kommer ha med mig ett par hörlurar så man kan lyssna på musik på flyget. Min plånbok, tuggummi, alltid bra när man flyger så att man inte får lock i öronen. Vi kommer även ha med oss våran sån här actionkamera. Och någonstans i den här, där har vi den så den kan filma under vatten. I handbagaget så har jag även mina solbriller som ni också såg i min senaste haul-video. Och ett sånt här litet fodral som jag fick av Lisas pappa. För jag hade inget och jag kommer åka till sönder mina solbriller annars. En bok som kan vara bra, man kan läsa på planet eller liksom på dagarna, kvällarna och sådär. Och det var nog faktiskt allt, förutom pass och biljetter och sånt där. Yes, så det här var allt som min lilla packvideo och jag hoppas ni tyckte om det. Och förmodligen så kanske vi redan är i Malta, det beror lite på om jag hinner redigera den här videon eller om jag får lägga upp den när vi kommer hem. Men det märker ni, det står i beskrivningen i alla fall. Tack så mycket att ni kollade på den här videon och så hörs vi. Hejdå!